Så, nu är knappt en vecka kvar till Ultravasan. Och idag så var vi och pratade på DHL's Speakers Corner nere på Vasaloppsmålet i samband med Cykelvasan. Så jag tänkte ni skulle få följa med in på den träffen lite grann och höra vad vi pratar om. Det är ungefär en halvtimme långt, så ni får väl spola fram om det blir för långtråkigt, och så får ni sitta och lyssna helt enkelt. Det är jag och Peter Fredriksson, och Peter Fredriksson är tävlingsledaren för Ultravasan, som pratar lite grann om loppet, taktik, uppladdning och varför loppet blev av egentligen. Mycket nöje! Välkomna hit allihopa! Jättekul att se så många av er här! Nu blir det ett jättespännande föredrag. För mig känns det lite övrigt att man kan springa så här långt. Det kanske är någon annan här inne som ska göra det. Men det ska bli jättespännande att höra. Ultravasan är som sagt nästa helg. Och vi har Jonas Bu som ska spela. Spela. Och Peter Fredriksson som är också tävlingsledare för Ultravasan 90. Så varsågoda. Det finns en mick här om ni önskar av det. Så, varsågoda. Som sagt, vi kan väl prova med en mick så blir det kanske lite lättare att höra. Jättekul att så många här och tack för den presentationen. Och som sagt var, vi tänkte prata lite grann först och främst om loppet som väntar nästa helg. Både för åskådare och publik och ni som tänker delta på åttonde 90 km eller 45 km. Och självklart är det löpprocessen som sådan, det gäller också Vasatabletten som går samtidigt. Alla de här loppen som genomförs under en dag, vilket är en ganska stor skillnad jämfört med Cykelvasan, så att det kommer nog bli en riktig publikfest längs med banan. Jag tänkte att jag skulle prata lite om loppet och vad som väntar, och sen tänkte jag lämna över till Jonas och faktiskt intervjua lite Jonas hur han ser på sitt deltagande som elitlöpare och en av de stora favoriterna för 90 km distansen. Och låt Jonas berätta lite grann mer om Ultra och hans förberedelser, framförallt lite råd till alla löpare oavsett om man springer på 7 timmar eller om man springer på maxtiden 15 timmar, vad man bör tänka på det. Eller sista veckans förberedelser och även utrustning och lite andra tips efter banan, i och med att Jonas känner väl till banan ganska bra, skulle jag vilja påstå. Men innan vi börjar tänkte vi visa trailern för Ultravasan som vi tog fram för ganska precis ett år sedan. Det började egentligen redan hösten 2012, eller det började mycket tidigare än så, i och med att Vasastafetten har haft ett antal ensamlöpare som har sprungit 90 km distansen, och det var ett provlopp med ett tiotal personer för 5 år sedan, men det blev inte så mycket mer än så i och med att Vasaloppet inte hängde på. Ultratrenden och löpartrenden var väl inte vad det är just nu för 5 år sedan, och det var fullt fokus på att etablera Cykelvasan då. Jonas och jag kom tillbaka för hösten 2012 och sa att nu är det dags att springa 90 km. Det är många som vill det, och svaret fick vi ju förra året när vi öppnade anmälan. Det tog en halvtimme att fylla loppet med 1000 deltagare, och vi har 600 deltagare på just nu då. Det är fortfarande öppet anmäls till 45 km distansen som går enligt halvvasesträckningen. Men som sagt, vi lanserade den här trailern en månad före vi släppte anmälan, och det tror vi har bidragit en del som visar lite vad det är som väntar de som vill vara med och springa. Thank you.
Vi ser inbjudande ut. Det här är vad vi kommer att erbjuda i Vasåsarenan nästa lördag. Starten är klockan 5 på morgonen. Och det kommer att vara mörkt ända fram till startskottet nästan till. Och solen kommer att gå upp en 10-15 minuter före. Förhoppningsvis så får vi en fin morgon och ett timspel på myrarna bort mot Mångsbodarna. Så att vi kommer att erbjuda både svenska deltagare och internationella deltagare ett riktigt vykort längs med Vasåsarenan ner till Mora. Och vi kan väl säga så här också, ni ser att den här filmen är gjord på engelska och på ett tidigt stadium bestämde Vasaloppet också att vi skulle rikta in oss mot ett internationellt deltagande och det har vi verkligen i loppet. På 90 km distansen just nu är det lite mer än 300 utländska löpare från 24 nationer, vilket är ett fantastiskt fint mix av olika nationer som kommer med och de största nationerna är Norge med 70 deltagare och Danmark med 70 deltagare. Sen har vi ett 25-tal från Finland och Holland som också är väldigt stora. Så det känns riktigt kul och på sikt så är det så. Det här är ju ingenting som vi gör en gång. Vi pratar om första editionen och vi visar med bilderna från första Vasaloppet. Och det är ju verkligen att löparna som är med nästa ska känna sig unika att vi är med för första gången. Och även självklart segrarna som går över mållinjen både i damklassen kommer bli historiska på ett sätt som Ernst Andre också i första Vasaloppet. Så att det är historia som skrivs nästa här. Vad vi också fått göra det är ju i organisationen, det finns ett enormt kunnande för att så att säga genomföra tävlingar i uttagningsidrott oavsett om det är cykel eller om det är skidor. Nu är det löpning med 90 km och det kräver ju vissa förutsättningar för att löparna ska kunna delta på bästa möjliga sätt. Vi har exempelvis förstärkta vasloppskontroller. De vanliga vasloppskontrollerna finns ju tillgängliga. Förstärkta vasloppskontroller både i Mångsboden och i Eversberg och även i Högberg där vi bjuder på mat av olika slag, alltså lite mer fast föda för löparna. Vi erbjuder också löparna att skicka med en säck med ombyte från starten till Eversberg så att man eventuellt kan byta torra kläder, andra skor eller någonting annat om man har sprungit 47-48 km som kan vara skönt att få en liten omväxling med ett break där i Eversberg. Vi erbjuder också att man kan äta där inomhus så att man får tak under huvudet när man byter om och äter när man tar ett ny start. Men som sagt, det är lite kort om loppet. Så klockan 5.00 nästa lördag smäller det. Och loppet kommer att sändas via Vasåsradion, precis som man gör på cyklingen. Sändningen som kommer att visas här i målet kommer att streamas ut på nätet för att kunna ses via Vasaloppets hemsida. Och en annan nyhet är att topplöparna på både Vasastafetten, men framförallt på 45 och på 90 km kommer att ha en GPS-enhet, de bästa löparna, så att vi kommer att kunna följa löparna och se var de befinner sig. Inte bara de passerar mattorna i respektive kontroll, utan vi kommer också visa vid målet och även på internet också kartbilden löpande under loppet och se vilka som ligger i tät och avstånden mellan topplöparna. Det har skapat en extra stämning. Och självklart har vi fokuserat väldigt mycket på publiken också ner i mål för att kunna få den upplevelsen och känna att man är med i loppet och vet vad som händer. Och förhoppningsvis hoppas vi också att det kommer väldigt mycket publik, framförallt från Eversberg och ner som följer våra löpare. Och heja på Jonas då, som är våran hemmahopp, eller vad säga. Vi har faktiskt några duktiga killar till från Mora som också kommer att springa, men Jonas är ju självklart hemmahoppet och tillhör en av storfavoriterna, skulle jag påstå, med hans så att säga meritlista som i stort sett är 90 km lång i stort sett. Vi gjorde en sammanställning här när vi skulle presentera lite för media i elitlöparna och man häpnas för, kan man säga. Och då kommer du bara att presentera lite om dig själv och lite grann om din bakgrund. Jag som Jonas då, om jag räknat ut det. Ja, min bakgrund. Jag har inte börjat springa ganska sent, i alla fall maraton och sånt. Jag sprang min första maraton det året jag fyllde 30. Det blev New York maraton 2004 helt enkelt. Och det gick så pass bra så jag fortsatte sprang någon mer mara. Och sen så var vi på läger i Portugal och sen så halkade vi in därifrån att skulle till Schweiz och springa Swiss Alpine. Det gjorde vi 2007 första gången. Och den är 78 km, ganska kuperad. Och jag lyckades vinna första försöket där.
Och sen har jag sprungit den 8 år till när jag har vunnit alla 8 gånger. Och sen något år efter att jag sprungit i Schweiz så blev jag inbjudad att springa 100 kilometer. Det första loppet jag sprang gick i Italien då. Det gick inte så jättebra. Första loppet jag låg på en massagebänk och grät efter 60 kilometer och tyckte att livet var ganska surt. Men tur nog så lyckades Sandra som sitter bak plus en annan ledare skicka ut mig på banan igen. Annars kanske jag hade, då kände jag aldrig mer vad jag skjuter honom på mig, men jag kom ut på banan igen och tog mig i mål i alla fall. Och sen året därpå sprang jag 100 km i Belgien och då lyckades jag bli tvåa då på VM 100 km och blev Europamästare. Och sen blev jag Europamästare någon gång till och VM tvåa allt för många gånger. Pappa räknade som 4-3 gånger. Någonting sånt. Och sen har jag sprungit ett andra långlopp runt om i Europa. Och framförallt, vad ska du säga då? Jag kan ta jag sa det att vi har bara 30 minuter på oss och ska Jonas räkna upp sin resultatlist och då kommer vi sitta kvar till 17:30 ikväll. Men jag fångar lite av vad du säger. Dels är Jonas lite unik, han är väldigt duktig på både på terräng och på landsväg. Alltså det är lite olika på de här långdistansloppen. Antingen är man duktig på asfalt eller så är man duktig i terräng. Men Jonas är den unika förutsättningen att han är duktig på både och. Men du sa att första loppet på 100 km låg på massagebänk och grät. Då kan jag ställa frågan, blir det ge tips till de här, vi har ju ganska många förstagångslöpare i loppet. Vad ska de göra för att de inte ska ligga på en massagebänk och gråta i högbär? Ja, det som jag lärde mig i alla fall i Italien, det var att jag lurades med i de andras tempo alldeles för mycket. Han som ledde klungan, han har ju spöat på Swiss Alpine och åkt tidigare, så tänkte man att man var ju nästan redan världsmästare på superstartlinjen där. Så jag sprang ner han, men han sprang väldigt ojämnt och väldigt fort och ryckigt och det passade inte alls min löpstil. Jag vill hålla jämn och hög fart, medan han kör fortare och långsammare. Så till år 2 då ställde jag in klockan på att springa på 4 minuter per kilometer. Det gjorde jag i stort sett hela vägen. Jag sprack med, och nu blev det 1,5 minuter eller något sånt till slut, men det var väldigt nära i alla fall. Och då fick det till följd med att väldigt mycket folk, eller väldigt många, i alla fall några sprang ifrån mig i början. Men sen i längre loppet blev det ju fler sprang man om då. Och när det var det här loppet då, när det var 15 km kvar med en fattig japanen som ledde. Sen vi tillsammans ett tag om han lyckades höja farten lite mer på slutet. Men det jag lärde mig framförallt var att springa min egen fart och framförallt ta det lite lugnare i början. När man är trött i början då rinner tiden iväg jättefort på slutet, utan det ska, man ska inte anstränga sig i början, det är bara uppvärmning i början. Spring så sakta som man vågar helt enkelt. Jonas sitter väl på en sluttid, vi har tittat lite grann på sluttid och vi bedömde, i och med att loppet aldrig gått att man har sprungit från Sverige till Mora på det här sättet, så bedömde vi från början att man skulle säga att 1,5 för 7 timmar, vilket ska ställas i paritet med första Vasaloppet var man på 7.21 på skidor och nu har vi korrigerat ner. Jonas säger att man kommer troligtvis kunna springa under 6.45 från Sälen till Mora. Och självklart så finns det ju vissa saker som man måste tänka på som är lite på om man springer på 6.45. Men om du är löpare så kanske springer mellan 12 och 15 timmar som den stora massan kommer att göra. Hur ska man tänka då? Hur ska man lägga upp loppet? Eller både det gäller mat och utrustning. Det är likadant där. Jag tycker att man ska ta det väldigt lugnt i början. Börja gå partier redan i första uppförsbacken. Fast man känner sig väldigt fräsch i benen, så tror jag man kan känna ganska mycket på att ha go-break redan från start. Och börja äta tidigt. Liksom, sitter man på jobbet och inte gör röd finger så man är ganska hungrig klockan 9 vid fika. Och sen vill man göra lunch klockan, helst innan klockan 12 på dagen. Då har man inte gjort någonting. Här ska man vara ute och springa en hel dag. Och så man borde hinna med morgonfikat och lunchen och eftermiddagsfikan och middagen innan man är i mål. Det är ganska mycket mat man ska käka en vanlig dag. Här ska man ändå röra sig en hel dag. Så det är lika bra att börja äta så mycket som möjligt från början tycker jag. Och heller många gånger lite än kanske ta en jättepasta portion i Evertsberg. Det tror jag kan vara bra. Vi pratar lite om vad man ska äta. Vad ska man dricka förutom sportdryck och vad man tar för någonting mer så att säga som håller dig igång under loppet. Vad brukar du dels ladda med sista dagen inför loppet och vad dricker du under loppet?
De tre sista dagarna i loppet brukar jag köra kolhydratsdryck då, så man förstärker upp det lite grann. Annars så äter jag som vanligt inget extra mycket eller inget speciellt så, utan det är vanlig mat och lite kolhydratsdryck. Och sen under loppet, det är lite skillnad. Jag springer som sagt på 6 timmar och 45 minuter. Medan många andra kommer springa mycket, mycket längre. Jag brukar klara mig ganska bra på bara dricka och ta gel på de här 100 km loppen. Det är sällan jag äter något fast föda, utan det är sportdryck och gel som jag brukar gå runt på. Men det är ju 6 timmar och 40 minuter, det är nog precis på gränsen man kan köra det på, tror jag. Så börjar man upp mot 7-7,5 timmar, då bör man definitivt ha något lite mer fast i magen. Det är ganska säkert. Tack för de tipsen. Jag ställer en annan fråga till dig. Du har ju varit och sprungit lopp i Sydafrika framgångsrikt. Du har sprungit ett antal VM runt om i världen och ett världsmästerskap nu på 100 km i slutet på november i kvartal. Helt plötsligt får du springa ett stort lopp med ett riktigt bra startfält i Mora i Vasaloppsarenan. Vad betyder det för dig? Ja, visst, det är det spännande. Som för 1,5 år sedan satt och pratade om det här, eller för 2 år sedan. Någon skulle sagt att vi ska springa Ultravasan i Mora. Om 2 år med 1,000 deltagare, det hade man inte riktigt ens kunnat drömt om. Men nu är det bara en vecka kvar dit då. Så visst, att det är ett enormt bra startfält och det kommer ju bli grymt kul att springa det här. Och visst, det här är ju årets stora mål. Det här vill ni nästan hellre, ja, kanske inte hur man jämför, men det är, visst är det lika kul att vinna Ultravasan som att vinna VM på 100 km kan nästan tycka. För det kommer väldigt hård konkurrens, väldigt bra motstånd här också. Så det här kommer jag att skriva högt upp i meritlistan. Kommer inte längst ner, för att den är relativt högt upp. Vi börjar prata om konkurrenter och vi börjar prata om lite grann om att placeringen är här kommer att vinna. Då ställer jag frågan först och främst. Skulle det vara ett misslyckande att inte vinna? Nej, det tycker jag faktiskt inte. Jag kommer ju att köra mitt lopp med mina förutsättningar och på min tidsplan. Och lyckas man springa fortare så är det bara att säga grattis till dem. Men de kommer i alla fall få kämpa riktigt hårt för att få slå mig, tycker jag. Och det är som Peter säger, jag är ganska duktig på den här olika typen av underlag. Jag är ganska snabblöpare, jag tycker om terräng också. Och det är den här banan, ultrabasebanan, den är ju, har jättemånga snabba partier. Den har ganska många tunga partier, lite blöta partier, lite rötter och stenar. Det är liksom min profil för löpning. Det är så jag vill ha det egentligen. Och det är det som passar mig väldigt bra, tycker jag. När Jonas pratar lite om sina, så att säga, styrkor, så är det ju så att när vi tittar på listartfältet så är det ofta så att tävlingarna i ultra som allting går på terräng eller asfalt samlar en viss typ av löpare. Vi har ju den fördelen att banan här är väldigt allround, så att både rena asfaltlöpare tycker att det skulle vara kul att prova på en terrängultra som är lite snällare än en vanlig terrängultra som man är van vid, som framförallt i Centraleuropa som brukar vara väldigt kriterad. Alltså terrängspecialisterna tycker också att det är inte så jättemånga hårda, snabblöpta partier, så att man tycker att det också är kul att springa den här banan, vilket har gjort att vi har fått en väldigt bra mix i startcentret. Och vi kan väl säga så här också, att ni som kommer följa loppet efter banan och via nätet, Jonas kommer inte sololöpa hela loppet från Sälen till Mora. Det är ett riktigt, riktigt starkt startfält, framförallt på här sidan. Och då kan väl nämnas 2 huvudkonkurrenter, och det är framförallt en engelsman som heter Steve Way som är specialist på att springa landsväg. Vann Stockholm Ultra förra året i Stockholm på 6 timmar och 40 minuter på 100 km, och i år har han dels är med att springa London Marathon på 2 timmar och 16 minuter vid 15:e, och sprang brittiska samväderspelen för 2 veckor sedan vid 10:e där och sprang på 2:15 på maraton. Och också gjorde 6:19 på 100 km i våras, vilket är den 6:e snabbaste tiden genom tiderna, och ett snitthastighet på 3 minuter och 47 sekunder per kilometer i 100 km. Så att han har kompetens att sätta press på topplöparna. Sen har vi också en duktig
fransman som springer för Team Essex Trail som är världsmästare i Ultra Trail. Ett lopp som var 80 km år 2009. Han har radat upp fina prestationer i Europa också. Så att det är de två stora konkurrenterna. Hur ser du på dina huvudkonkurrenter? Och vill du flagga upp någon dark horse som inte jag har nämnt utöver dem? Det är väl de två som jag också tror kommer bli de två tuffaste. Men det finns ju... Jag har ju en del svenska också, på en lands till exempel. Han har ju sprungit riktigt bra på 100 miles och lite längre lopp. Och varit nere i Alpen och sprungit till exempel en axa. Hjälmar att han förra helgen. Han kanske kräver lite mycket, men han har ju säkert kapacitet också att blanda sig i täten, det tror jag. Det är ju de här Steve Way och Tom från Frankrike som är de som jag ser som tuffaste motståndare. Och det är som Peter säger, jag tror inte. Jag skulle kunna tänka mig att vi kommer att hänga ihop ganska långt med röven. Jag tror, om jag har rakt om så skulle jag följt mig om jag säger som så. Det tror jag hade passat dem ganska bra. Men visst, de får gärna springa fortare i början eller fortare på steniga partier. Men skulle jag vara dem så skulle jag ta ifrån med mig själv. Jag kan väl lägga en liten parallell som tävlingsledare där, att det skulle känns ganska bra om du hade varit så att säga vägvisare neröver, så inte du är orolig för banansnittslingen. Däremot är det frågan om du kan banan, Jonas. Jag var lite orolig häromdagen när du gjorde en videoblogg och presenterade lite tips inför Ultravasan, och du berättade att starten på 45 var 9 eller 10 när den var 8. Så att våra största problem just nu som tävlingsledning, det är den desinformation som Jonas drev i kroppen faktiskt, så att vi fick faktiskt korrigera det. Men hur som helst så jag skulle säga att vi kanske avrundar med våran diskussion här framme och kanske ger möjlighet att ställa lite frågor. Framförallt då till Jonas från publiken här. Hur långa träningspass gör du? De längst... långa träningspass gör. Det är de absolut... eller, jag springer väldigt sällan över 5 mil. Det är sällan. Det är nästan... men 5 mil kör jag. Jag vet inte om jag säger ofta, men i alla fall försöker varannan var tredje vecka försöka finna ett sånt pass. Men jag tränar väldigt ofta runt 3 mil. Det gör jag ju flera gånger i veckan, kan jag nästan säga. Runt 3 mil. Och sen är det lite skillnad på 5 mil och 5 mil också. Jag springer väldigt... nu vintern så springer jag ju... nu under vintern. Nu under sommaren så springer jag aldrig 5 mil asfalt i stort sett, utan det är oftast 5 mil i terrängen då. Men på vintern blir det mycket mer asfalt, och de 5 milen är ju mycket lättare än 5 mil i skogen. Men det är 5 mil kan man säga är de längsta passen. Hur många lopp per år springer? Hur många lopp per år jag springer? Ja, i de här olika distanserna. Ja, som i år då började jag med, jag sprang Comrades i Sydafrika, gick ju samtidigt som Stockholm Marathon början på juni. Och sen så sprang jag, sen var vi till Chamonix och sprang runt Mont Blanc, en stafett, och sprang 45 km, det var ju midsommarhelgen. Och sen blir det Ultravasan nu då. Och sen kommer jag springa i mitten på oktober, ska till Frankrike och springa 72 km, en ganska kuperad bana. Sen blir det VM på 100 km i slutet på november då. Men sen blir det sprunget lite kortare, Tällby halvmaraton, stikjoggen och det sådana här lokala kortare tävlingar däremellan. Parismaraton. Ja, just det, Parismaraton. Swiss Alpine. Swiss Alpine sprang jag också. Det blir några tävlingar. Men det är i alla fall över en gång i månaden kan man nästan säga att de här är lite längre. Det är kanske lite tätt, men jag tror det funkar. På när du har sprungit de här, hur lång återhämtning behöver du? Ja, jag vill ju helst ha en månad mellan loppen. Det är ju ett minimum, det kan man ju säga. Om allt går bra, om man inte åker på någon skit på någon tävling eller någon sjukdom eller sånt, så då kanske det kan räcka en månad om man har tur. Ja, några år sedan så sprang du förbi köksfönstret i Östner hemma när barn var. Tränar du så nu också? Ah, barnen har ju blivit lite för stora. Lite för tungt. Men visst, jag sprang en hel del med barnvagn för några år sedan. Det är nog det. Hur långt sprang du med barnvagn?
jag sprang nog inte över 2 mil. Det gjorde de inte, men nej. Han är runda som 18 kilometer, den sprang jag väldigt ofta. Gör du mycket styrketräning och sånt? Ja, styrketräning. Jag körde det sist, det vet jag inte. Det är... Nej, jag... Nej, jag bara springer. Jag gör inget annat. Bara löpning. Men på vintern, åker du skidor? Eller du springer då också? Ja. Jag vet inte, jag köpte ett skidsportkort i vintras här i hopp om att jag skulle åka skidor. Det kostade 300 kronor, det kostar något sånt. Jag tror jag åkte 1 eller 2 gånger här i Hemus då. Och sen åkte jag 3 gånger sammanlagt i vintras. Men jag hade planen att åka lite mer, men det blev inte så mycket av det. Jag tänkte på den där tävla Swiss Alpine Marathon. Eller inte målet, var ett Swiss Alpine omloppet i alla fall. Mm. Går det lite vissa sträckor då, eller springer man hela tiden? Ja, jag går definitivt, det gör jag. Men jag är ingen bergsspecialist som någon tävlar mot. Jag brukar ofta ligga lite efter de bästa på toppen och sen brukar springa från dem från toppen och ner. Men jag tror nog att jag tror inte det är någon som springer hela vägen upp i de backarna. Det är liksom längsta backen är från strax under 1000 meter till 2,7. Det är 1700 höjdmeter. Det är 2 timmars uppförslöpning. Utan då vill i alla fall jag gå lite grann på slutet när det som brantas. Och det tror jag passar mig då. Jag tänkte på när ni pratade om att det serveras riktig mat under loppet. Kan man springa för man äter mat sen? Eller måste man få en stund då? Nej då. Allt går att träna upp. Det är liksom... Det är likadant, en del säger att man måste vänta 2 timmar för man käkar middag när man kommer ut och träna, men har man ett tajt schema då kan man ändå att man får kliva direkt från middagsbordet och börja byta om och sig ut och springa. Visst, första gången man gör det då känns det ingen vidare, men det går att träna upp det också ganska bra tycker jag. Jag tänker på så här, det är 5 minuter springer går mycket upp och tränar du mycket så här party och så hemma också, eller är det mest att du springer långa runder med distans och eller? Ja, jag tränar inför loppen. Det är på inför Swiss Alpine där springer jag väldigt mycket backe. Men det är ju skillnad på backe och backe. Här i Gesunda som jag springer på springer ett varv upp och ner. Det tar en kvart ungefär. Det går inte jämfört mot att ha en backe som tar 2 timmar att springa upp. Så jag springer väldigt mycket upp och ner ganska länge. Och det är framförallt framsida lår som jag och träningsverkar. Det är nedförslöpande som är den tuffa biten för mig. Uppför det med hjärta och lunga. Det kan man liksom nästan träna på vanlig plattlöpning också. Nedför kan man träna anhinder. Hur är det med träningsväg och sånt? Du på det eller är det en träning här i morgon? Som i år på träningsläge, då var jag först till Portugal 2 veckor i slutet på mars, början på april. Och sen var jag till Madrid i början på maj. På en veckas träningsläger också då, för att det är också för att träna inför Comrades framförallt. Det är väldigt mycket backar där också. Framförallt i år i nedförslopp. Eller i år var nedförslopp då. Och för 2 år sedan var det också nedför. Då sprang jag sönder benen så då tänkte jag att jag skulle träna lite mer nedförslopp innan jag åkte till Sydafrika. Så därför tog jag till Madrid i nedför också. Tack. Den sista då. Om man tittar på maraton och 10 000 så domineras det av afrikaner, men i ultra ser man ju knappt. Vad beror det på? Vad skulle hända om de började? Knappt några afrikaner. I Comrades där är det 18 000 som springer 89 km. Det är väl 17 000 afrikaner där som dominerar det här också ganska bra. Och det är att de inte... Det är ju jättemånga, eller jättemånga, i alla fall... En hel del som 2-10 maratonlöpare som har provat att springa Comrades. De orkar i 60-70 km och sen är de trötta och står de vid sidan av kanten och är slut helt enkelt. Jag tror det är lite, de är jättesnabba upp till 3-4 timmar och sen är de rökta. Jag vet inte om de är för tunna, för små, för lite energikroppen eller de verkar inte orka hela vägen. Så där har vi försökt i alla fall. Det borde väl vara en träningskap och lära kroppen? Ja, det är kanske det.
Men vi är inte så snabba på maraton vi svenskar heller, så det är också en träningssak. Men vi lyckas inte träna det vi heller. Som en liten parallell Jonas säger, det är ju som ultralöpare, men Jonas är ganska stor. Framförallt när man tittar på Comrades mot de här afrikanerna, det är ju svårt att äta alla kalorier man förlorar under ett lopp, så det kan vara bra att bära med sig lite grann också. Du behöver ha någon form av genetisk sammansättning och ha det förrådet med sig, det gynnar väldigt mycket. Och precis som du säger, det finns ju duktiga afrikaner också. Man ser inte dem så mycket på de internationella mästerskapen, precis som på maratondistansen. De springer Comrades framförallt för att det är väldigt mycket prispengar. Och de springer ett lopp som heter Two Ocean som går i Kapstaden, som också är väldigt mycket pengar. Det är de loppen de satsar på. Så det är egentligen därför man inte ser dem på de internationella mästerskapen så mycket. Men självklart är det en viss skillnad att gå från maraton till ultramaraton på hur många duktiga afrikaner finns. Om vi pratar om duktiga afrikaner, är det framförallt sydafrikaner eller länder som ligger i närheten av Sydafrika, inte kenianer och de afrikanerna. Ja, jag tror att jag hoppas att ni fick en lite inspiration, och jag vet inte hur många som är i den här församlingen som kommer springa något av loppen här i Sverige, just om det var stafetten 45 km eller 90, så önskar vi er lycka till i Vasaloppsarenan. Tack för att ni kom. Det är exakt samma bansättning som Vasastafetten. Cykelvasebanan är ju egentligen nästan 95 km från Sälen till Mora. Våran bana är ganska precis 90 km. Den är 90 km och 18 meter tror jag. Så att det är en grannlaga uppgift efter imorgon att flytta om alla kilometerskyltar efter banan. Det sitter ju 95 stycken efter banan som sitter på fel ställen till nästa här, så att det är ett jobb. Men det är identiskt som Vasastafetten. Är det inte myrmark då? Det blir lite myrmark men väldigt mycket stängel. Ni såg på bilderna här, det är 4-5 kilometers omlöpning innan Mångsbodarna bara. Och sen är det ett antal andra partier också, så att det är också en karaktär till loppet. Jag frågar till då. Har man någon tanke eller är det möjligt att försöka få det ännu större ultravasa med fler deltagare, men det kanske inte är möjligt med tanke på att man springer över så mycket spänger och sådana här saker, så att det blir för mycket folk och folk får stå och vänta kanske. Eller vill man att det ska bli fler än 1000? Vi börjar ju med att sätta egentligen 750 stycken som tak för att det var första året, och det har ju vi haft en grannlag uppgift med till i år. Vi bygger en tävling totalt sett på 1000 deltagare för att vi fyller på med ett antal utländska löpare som missar våra anmälningsförfarande som inte att gå till på det sättet det gör först i kvarn. Och sen då på 45an också, så har vi har totalt 1600 löpare just nu, och när man bygger ett lopp från, vi tror ju att vi vet vad som kommer hända nästa lördag, men vi har ingen historik att falla tillbaka på, så vi känner att vi vill landa. Vi öppnar upp till 1200 på 45 och 1000. Vi känner att vi klarar av 2200 i år, men självklart så har vi en ambition att växa. Jag menar, cykelvasan har rätt var inte mycket större än vad vi är nu. Och ska vi växa ytterligare, vilket vi vill, så är det självklart så att vi ska göra ett bra arrangemang nästa här. Och framförallt så till att ännu fler utländska löpare kommer. Det finns en jättestor marknad i Europa på löpare som springer med loppen. UTMB som går ner i Chamonix, det långa loppet där är 16 mil långt. Det är 10 000 som vill springa, det är 2800 som springer 16 mil. Och det är självklart att det är en marknad för löpare att komma hit på sikt också. Och tycka att det är en utmaning att springa i Vasaloppsarena. Så att självklart så, jag vill inte ta några siffror i min mun, men självklart är det en målsättning på både 2, 3 och 5 år hur stora de här loppen ska bli, både 45 och 90. Och där är vi medvetna om att det är 45 som är den största potentialen som ligger närmare, så att säga, folk klarar av, men det är samtidigt ett väldigt bra intäktslopp till att klara 90 på sikt, så att det är där vi är just nu, och självklart så vill vi växa på sikt. Jag tänkte att många potentiella deltagare befinner sig väl i Kalmar denna helgen, och är väl kanske inte så sugen att springa så långt helgen efter på sätt. Nej, alltså det är en konkurrens med både Axel Fjällmar som gick förra helgen, Kalmar Triathlon och det som kommer här efter, och även de internationella loppen också. Det handlar ju om att vara den mest attraktiva tävlingen och skapa en attraktionskraft hos löparna och känna att man verkligen
får någonting tillbaka när man kommer till ett lopp och springer oavsett på vilken nivå man är. Det är där vi är just nu. Och självklart så kommer vi se över programmet, inte till år två, men på sikt så kommer vi se över programmet. Men vi kommer inte kunna köra tre löptävlingar varje dag. Det är en omöjlighet när vi ska växa ytterligare. Så att vi börjar här i år och sen får vi se hur det växer, så att säga. Och vi kommer öppna upp anmälan här i slutet på september, och till dess så har vi klart hela konceptet hur vi har det till nästa år. Men vi måste få utvärdera ett år först när vi går vidare.